1 mil norr om Göteborg ligger Stora Holms säteri. Gården och marken har gått i arv i generationer och avsides mitt i skogen så ligger det ett torp. Ingen, inklusive ägarna, vågar besöka. Torpet har tidigare hyrts ut och alla som har bott där har i panik åkt därifrån första natten. Förra året bodde en dam i torpet tillsammans med sin hund. Hon skrev så här: det är en dam som gungar i gungstol. En man knackar på fönstret och vill inte att det ska komma några besökare. Hunden får panik och vill springa härifrån. Jag hör fotsteg på vinden och slag i källaren. Nu åker jag hem. Det här är en av 1000 historier som kretsar kring torpet. Spökar det här? Vi vet inte. God morgon. God morgon, god morgon. Anledningen till att vi inte ska skrika för mycket det är ju för att det bor en herre här som ni såg i introt. Och en gammal dam. Det tror vi i alla fall. Ryktas att det händer väldigt mycket aktivitet här. Därför tänkte vi att vi åker dit och kollar och tar med oss Sveriges största experter inom det här området. Ja, vad är klockan nu, Kalle? 22:40. 12 februari. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tack. Tack. Ja. Grattis. Ja, vi har ett kalas här inne. Det kan vi fan ha det. Frida undrar vad fan ska du åka till ett hemsökt hus när du fyller år liksom? Är ni öppna för hela liksom spökgrejen? Ja, jag är skeptisk. Ja, det är jag också. Tills jag får motsatsen bevisat skulle jag säga. Ja. Som vi sa innan, vi har ändå respekt för det liksom. Absolut. Vi har aldrig varit med om någonting. Malin sa så här, sista hon sa innan jag åkte, sa du måste lova mig en grej och du måste lova att innan du åker härifrån så måste man säga tack för att vi fick vara här och nu får du fan vara kvar här. Jag vill egentligen inte öppna den dörren. Nej. Jag kollar inte på skräckfilm och sånt heller. Det tycker jag är så här, nej, det må vara dåligt och onödigt. Ja. Men nu är vi här. Ja, ändå. Exakt. Och vi är ju inte här själva, vi är ju här med LaxTon. En stor applåd, eller en liten applåd. Lite så vi inte väcker någon. Som vi inte väcker. Tony och Niklas. Hallå! Tjenare. Hallå! Tjena! Fan, det här är lite stort. Ja, men det är verkligen. Ja. Det här blir ju speciellt. Av alla ställen ni har varit på, vad brukar man känna tidigt att det är något som kan försiggå liksom? Eller har ni fått någon känsla här? Men det är svårt, jag vet inte, känner du av något sådär? Nej, inte direkt, men om man tar bara historien av personerna som har det här och lägger det i lite aspekt när vi ska gå in här, så får vi se. Vi kommer ju ha ställen att fokusera på och titta på om det kan hända grejer, så vi får ta det så. Men vad säger ni grabbar? Ska vi köra igång? Ja, vi gör det. Vi går in. Ska vi verkligen det? Ja, det gör vi. Jo, nu kör vi. Det är ju ett väldigt, väldigt litet torp. Sa ni i klippet vad vi har jobbat med? Vi har ju en matkällare. Ja, den sa jag bara, men jag sa inte vinden. Nej, vi har ju också en vind här uppe som ingen... 55 kvadrat. Ja, så sa man. Ja, här plus källare och... Ja. Alltså det är oftast när man utreder så här stora ställen, stora slott, där det kan hända, man är på bottenvåningen så händer någonting på våning 5. Här, om det händer någonting, alltså, då är det ju här det händer. Ja. Så chansen att dokumentera är ju mycket större nu. Skulle det hända på övervåningen så kommer vi höra det även fast vi är här. Liksom. Exakt. Ja. Här har vi köket. Men fan, alltså det är som att det är ett museum att de har ställt ut lite... Exakt, det är lite... Förstår du vad jag menar? Det är som att det är nästan... lite här liksom är det någon som har inte diskat. Här har han målat. Det här inte. Det här gillar jag inte. En gammal barnstol. Nej. Barnstol. Nej, men det är inte ta på skiten. Det finns ju föremål här inne som är lite svårt. Här har vi ju faktiskt, det hörde ni i introt också, men här inne har ju varit mycket aktivitet från en gammal dam, säger de. Hon sitter i den här gungstolen. Ja, inte pilla för mycket där. Nej, jag vet. Den var ju väldigt fin. Nu ryser jag bara för det. Den här har löpt amok. Liksom när folk har varit här. Sitter på torpet 17 juni 2020. Sitter på torpet under fruktträden. Snart blir det förmiddagsfika. Janne ska bara lägga några golvbrädor så vi kan gå in i det lilla grönmålade köket. För 53 år sedan steg vi in i ett annat nymålat kök. Olivgrönt med koboltblåa köksluckor. Vilken glädje och tänk vad mycket som har hänt under åren. Varför har de lagt den? 2020, har det bott någon här för 4 år sedan? Ja, det verkar som att man... Ja, på sommaren i alla fall. Oj. Varför ligger den? Ja, Ja, det är lite konstigt. är inte det lite märkligt? Jo. Den sängen är inte mer än några centimeter bred. Ja, men du vet. Alltså det är det här. Du lägger dig i sängen. Det känns lite för liksom... Ja, men nej, men nu får du ge dig. Nu får du ge dig. En liten docka. Det där, alltså googla skräckfilm. För fan så har du ju en liten docka där. Ska vi göra så att vi kanske går igenom lite vad ni har för utrustning? Ja, jag tänkte det. Vi kanske ska se lite grann vad vi jobbar med. Ja, vi lägger upp det, förklarar hur de funkar och
Sen är det bara att tuta och köra igen. Ja, undrar vad hon tycker om det här. Alltså hon som bor där, om hon fattar det här liksom. Alltså så här, nej men vad gör ni nu? Ska ni komma hit och... Undrar om hon gillar att få besök eller om hon tycker det är lite jobbigt? Jag tänker så här, ingen har ju gjort det vi ska göra här ikväll. Nej. Så här är första gången faktiskt någon tar hit instrument och försöker kommunicera med det som är här. Exakt. Ja. Så att vi får se, som du säger, antingen... Kanske välkomnare eller så. Eller inte. Exakt. Och det här är, vi brukar säga, det är exakt som att fiska. Man får ganska mycket tålamod. Man vet ju inte när det händer. Nej. Det är ju så att idag kanske vi upplever allt eller inget. Nej. Men imorgon händer allt. Just det. Så det gäller att ha tur. Vi är ju inte här flera dygn, utan det är ju de timmarna vi har att spela på. Exakt. Och så är det alltid. Ja, men det ska vi ändå se i kameran. Det var Lukas som hade fått en kommentar där någon sa om ni ska göra det här då vill jag att ni är 110% ärliga. Och det kan vi säga från, alltså det är klart för det. Om det inte blir någonting, ja, men då får det bli lite tråkigt klipp. Då vi kommer inte spela på det. Nej. Känner vi ingenting så är det så. När vi utreder så pratar vi alltid om att försöka dokumentera och mäta energiförändringar. Alltså jag och Niklas, vi är ju skeptiska i grunden. Vi försöker ju på ett mer vetenskapligt sätt dokumentera paranormala fenomen. Oftast får vi ju tips om att det här och där händer i ett hus. Okej, men vi vet ju inte om det händer. Vi har ju inte sett det själv. Då försöker vi ju ta med kameror, utrustning. Okej, de säger att den här ska röra på sig. Nu har vi på oss 12 timmar och försöka dokumentera det. Ibland händer det, ibland händer det inte. Så allt det här egentligen är att vi mäter olika typer av energiförändringar och kommunikation. En kodformätare och mäter elektromagnetiska fält. Mäter i milligauss, den skalan. Finns i mikrotesla också, men det här mäter i milligauss. Det vi kallar för millimeters, som egentligen mäter samma sak. Elektromagnetiska fält, men det här är digitalt. Det här mäter även temperatur. Och som vi ser här så är det en digital skala på milligauss istället. Och jag ser i graderna just nu, 11,8, den kommer ju sjunka. Men om det blir varmare eller kallare, och det kan ju också tendera att när det börjar hända saker i ett hus så brukar det ofta bli kallare, att man känner en kyla som kommer. Och så händer någonting och sen kan temperaturen gå upp. Och det kan alltså diffa 10 grader från nu till en minut till att det går upp igen. Och då kommer det här se det, nu är det 9,4. Nu är det här temperaturkänt, så tar jag min finger här så okay. Det går ju upp 17,5. Den här är även en ganska cool grej. Det finns något som heter REM-pod som man kan placera ut. Och om någonting rör antennen och bryter det fältet runt antennen så börjar ju en signal och så är det ju alltså ljus som blinkar också. Det här är en portabel sån, så trycker man in en knapp på baksidan här där det står REM, så kan du använda den här. Så om du tar, Lukas, handen mot den här antennen så ser du att den ger utslag. Och jag rör inte ens nu. Så när man går runt så kan man verkligen följa ett EMF-fält. Något som ska bryta det här fältet då. Just jäklar, men då, då går det runt med det. Alltså, om det piper, då är det förmodligen någonting står i fältet. Det är en energiförändring på något sätt. Som, vad händer då? Säg att du skulle gå nära soffan typ, eller går det då? Nej, alltså det är ju... det är mer om det liksom. Precis, och det måste ju ändå vara som ni ser. Jag tycker vi ska gå runt och kolla, vad är det naturliga EMF-värdet här inne? Så vi vet att det är 0,0, det finns ingen el här. Eller att det är någon spike någonstans. Vi har koll på temperaturen och vi går runt och kollar så att det inte finns något som stör instrumenten. Då har vi ett ground zero. Jättebra. Vi pratade om den här att man kunde gå runt med den här millimetern, men det finns även en PRS som heter då Paranormal REM Static, och den här tar både ifall någonting bryter fältet, men den har också lampor som ni ser som går på statiska fält. Statiska fält kan inte uppstå naturligt, alltså hur som helst, utan det, antingen måste du ladda upp det själv och du får en elektronisk urladdning, då blir det ju en signal på det. Eller om det är ett kraftigt åskoväder. Det här ska man inte ha i handen, men om någonting bryter fältet som ni ser här. Funkar på samma sätt. Ska se om vi skulle kunna få något som är lite... Om vi tillför en statisk källa, har vi någon plast här? Ska vi testa med den här? Jag med vitlök. Den bryter fältet i alla fall. Så det var ju... Har du med vitlök? Ja, man ska ha det. Alltså, det är bra mot... Ställa efter. Ja, om det kommer... Alltså det ska man ha mot vampyrer, tänkte jag. Det kan vara bra att ha. Jag har med mig 2, ni kan ta en. Men det luktar ju fan. Ja. Men Jonas! Ha? Ta den för Okej, ifall det kommer så drar du fram den med den. vitlöken och kör på face. Egentligen om det finns yngre energi, man pratar ju om det finns barn här som springer omkring. Det är alltid lite creepy med barn, men då finns det ju instrument som är lite mera, inte så hardcore, hårda, fyrkantiga saker, utan en nallebjörn här. Och för att förstå hur den här fungerar aktiverar man den på tassen där. Och om du Lukas rör huvudet. Så någonting måste ju röra. Är det bara huvudet eller? Ja, det är egentligen kroppen, om man tänker närmare kroppen du kommer. Blir ni själva rädda ibland? Eller känner bara, nej nu måste vi härifrån? Nej, alltså vi har en enda gång avbrytit en utredning. Och den kallar jag faktiskt för LaxTon avbryter.
För då blev jag så himla påverkad. Jag började må så himla dåligt. Och fick gå ut från huset och bara kräktes. Och sen Johan strax efter fick ju sprängande huvudvärk. Så att då var ju bara Niklas kvar. Men annars är det så att man kan känna ett obehag. Men vi skulle aldrig avbryta en utredning. För vi är ju paranormala utredare. Vi vill ju uppleva grejer. Vi är ju här för att dokumentera det. Ja. Så att, nej, inte obehag men inte annars. Okay. Det finns något som heter Flux. Och den här aktiverar man på det här sättet. Nu kalibrerar den. Så om du tar din hand på sidan om den här. Ja, om vilket håll den kommer ifrån. Exakt. Och kommer från andra hållet. Och ju närmare. Oj. Och så att du kan ha dialog för ja och nej-frågor. Rött för nej, grönt för ja. Så det här jag menar, man sitter då som vi ibland på bårhus eller man sitter i en källare eller på en vind helt ensam. Då har jag igång den här, den börjar pulsera lite blått och så ber man det. Vi kan ju inte se någonting. Så här, alltså ett spöke eller en hand utan vi försöker ju, ibland kan vi känna en kyla att vi blir svinkall. Nu är det något som händer här. Att jag ser inte dig, men om du är där kan du gå till vänster i mitt fall och röra det här blå pulserande ljuset. Och så händer det på kommando. En gång. Då är det häftigt. Men någonting är det som påverkar. Någonting bryter i fältet här. Jag ser inte det, men instrumenten dokumenterar det. PRB:n, den här kan man ställa... Det här är ju den vidrigaste grejen jag har. Den här då har ett ultraljud längst fram i den här runda. Går en konformad ut och så kalibrerar den. Den skickar upp den här strålen nu i taket. Triggar igång en melodi. Så om nu någonting passerar framför enheten. Och det är samma sak där som du sa Niklas, att man kör kommunikation. Ja, precis. Att är någon där, kan du gå förbi den här och gör det nu. Och så bara. Okej, kan du stanna kvar där om du är en man? Inget svar. Eller ett barn som är, ställ dig framför den. Och nu kommer den här spela tills batteriet är dränerat. För den har ju fått ett nytt värde nu. Ja. Tidigare har den ju värdet upp till taket. Nu får den ett nytt värde som är bryter. Men när min hand försvinner så är det borta sen. Ja. Så oftast börjar det så här. Ja, det kan testa. Ta med handen framför för att se vad det är. Det här känns nästan obehagligt. Ja, det är ljudet också. Ja. Och här spelar det ingen roll om det är en energi, en människa eller soffa, utan det är bara en bryter den signalen liksom. Så kommer någonting och det är väldigt känsligt. Det räcker med, som du säger, fingret ibland beroende på hastigheten och självklart. Vem har tagit fram det här melodin? Det är Niklas som har designat den. Ja. Du är ju fan inte frisk. Hade det inte varit bättre? Hade inte bättre haft någon, du vet, här kommer Pippi Långstrump eller någon sån. Ja, vad gött. Den är bra ju. Vi har den klassiska värmekameran också som känner av och värme och kyla. Inte konstigt egentligen, det är bara det att den känner jag om det är varmt eller kallt. Så här kan vi kolla kalldrag. Så när vi gör en utredning, då går vi runt med den här först och kollar. Okej, är det tätt överallt? Hur ser det ut? Vi kollar även så här gångjärn, vi kollar med fönster, vi kollar lutning på golv. Bara för att man tar bort alla naturliga förklaringar egentligen. Då sätter vi kommer in i ett rum här. Så vi skannar alla väggar, vi ser ingenting. Men det här har ju också att den känner av alltså värmeenergier eller kyla. Just. Så eller ännu coolare, låt säga att vi kan någon som vill hälsa någonting. Men du. Så kan de ju teckna på väggar och... Wow. Fan vad sjukt att det är sånt avslag i värme som håller kvar på väggen. Ja, det är sjukt. Nu är det tacksamma väggar, det är ju träväggar. Ja. Nu är det sten, det kyler ju snabbare. Men den här sitter ju kvar ett tag. De här skannar ju egentligen radiobruset. FM eller AM kan man ställa in den på. Och det är mellan, den här så stannar inte på någon station. Utan den skannar hela tiden. Och loopar om hela, den börjar om så att säga. Så här är också att man ställer frågor och ibland får man ett svintydligt svar. Och det här är ju en diktafon som man använder för att röstmemo och grejer. Ja, precis. Så man bara spelar in, ställer en fråga, är det någon som är här och så lyssnar man det i realtid sen. Ja, du kan ju visa Spiritboxen. Ja, vi kommer köra Spiritbox också. Det är ett slags kommunikationsverktyg som ligger och scannar FM eller AM bandbredden. Som ligger bara och scannar väldigt fort. Vi ligger nu, har jag satt det på 150 millisekunder och bara scannar igenom allting väldigt fort. Det vi ska försöka göra då, det är att försöka kommunicera med en kvinna till exempel. Eller mannen. Det finns en ny Spiritbox på marknaden, det är den här. Så om jag trycker in fingret så börjar den scanna. Men det bruset är väldigt jobbigt. Småligt har jag gått ner hela tiden. Så då brukar jag ställa frågor. Om det är någon som är här, kan du svara oss? Säg ditt namn. Försöka lyssna. Det känns ju, alltså instrumenten är ju vetenskapliga om man säger så. Det är ju det som är så nice.
Mina fördomar har alltid varit att de har varit fulprogrammerade och lite så här liksom. Men Ja, men det är många som tror, men som sagt för oss, vi jobbar ju med det här heltid och det är jätteviktigt att allt det vi gör måste ju vara 100% på riktigt. För annars kan vi ju hålla på och pyssla med skräckfilmer eller göra någonting annat. Och det är inget fel med det säger jag, men vi vill ju verkligen ta reda på, det är ju den största frågan som har funnits hur länge som helst. Vad händer den dag vi dör? Exakt. Och finns det någonting efter det? precis. Och om det nu finns, kan det komma tillbaka och göra fenomen? Ja. Det är det många tror. Exakt. Vad säger vi? Ska vi placera ut lite grejer eller? Ska vi sätta igång? Eller vad känner ni? Vi kör igång, ja. Då om det finns någonting som är med Niklas så kanske bara, men kan du komma och ställa dig jämte honom så kommer det dyka upp en till. Kan vi ställa det? Ja, precis. Om du ställer dig jämte Niklas här så ska vi få 2 uppmattningar om det. Så där ser ni att, så att om du går ur bild Kalle, Ja, det är spegelvänt. och det är spegelvänt också, så är Niklas kvar. Och så, men är det någon som är, gå och ställ dig jämte honom igen då. Som sitter i gungstolen kanske. Ja precis, så kan vi be om det också. Är det någon som sitter i stolen, kan du visa dig? Som den kvinnan är, kan du sätta dig här i stolen? Eller någon annan som vill sätta sig i stolen. Men ingenting nu. Ja, det är bra. Han har koll på grejerna. Det är Melmeter med REM-funktionen. Ja. Vi har en trifield-mätare som heter elektromagnetiska fält. Och den är igång nu, Den är när igång. det står på Magnetic. Yes. Och sen har vi då en värmekamera. Vi har lite kommunikation med oss. Jag har diktafonen, Niklas du har spiritboxen med dig. Vi har placerat ut en flux nu som står och känner av det här ifall det blir någon... Är det vinddrag eller varför rör sig det? Eller var det jag som Det råkade? var du som rörde? Ja, jag råkade. Okej. Vart då sa du? Vilken stolen? Ja, gick in i Det är solen. ben. Åh fy fan. Niklas. Det var ingen vinddrag. Vi har en PRS som känner av sagt statiskt och REM där inne. Vi har satt en liten nalle på sängen här. Och så PMB som spelar ifall någonting passerar i köket så kommer den triggas igång. Då. Från entrén in till köket då? Precis innan hallen innan. Men ska vi metodiskt gå igenom varje rum och våning då och se om vi kan få utslag? Jättebra. Vi testar. Ska vi börja här då? Kör Nere. här och gå runt och... Eller- Precis. Och får vi någonting så stannar vi till det och så försöker vi... Ja, det här är lite spännande. Jag får bara kolla en grej. 32 grader är det ungefär. Och det är yta. Ja, precis. Lite feber. Iskall. Feber. Alltså motorn. Halvdöd. Okej, ska vi köra här inne först? Okej. Där fick du ditt första utslag där Lukas. Okej. Vad står det? Vad är det för temperatur där? 6,9 eller? Kan jag säga det som är viktigt nu också, ifall man får utslag eller ifall man får någon typ av energiförändring, det är att man försöker sen kommunicera igen. Att vad är det som är? Alltså en kvinna, man, barn? Okej. Är det någonting helt annat? Just det. Om det är någon här, skulle du kunna ge ett utslag på denna? Eller ta på antennen? Gå och flytta runt lite grann, kolla. Sök efter fält, om du får det igen så precis, kan man svepa med mätaren över hela rummet. Så ser man Oj, ja. Ja. Den gick upp till 3 här. Oj. Då har vi har ett EMF-fält där då. Gick ner till 3. Den gick upp till 3. Ifrån? Ja, inte grader. Nej, alltså den här den gick är upp till 3. Ja. Ja. Det är typ samma, men den har lite ljud. Ja, det var någonting här som... Fråga igen då. Om du är här i rummet, kan du ge oss ett utslag? På mätaren. 42. Gick det upp eller? Ja. Här. Min var också uppe. Det var här runt, ja. Men varför? Vi har väl ingen el här? Va? Gå ner mot golvet upp mot taket. Kolla om det finns någon naturlig källa där. Då borde det stråla igenom i så fall. Nej, det är väl ingen el på den här va? Hon hade en central, men det var bara för byggprojektet. Lyckas ta ut handen ur fickan. Varför då? Men ja, gör det bara. Det är bra Jenny, det är skitbra att du säger. Ja. Har inte händerna i För fickan. att folk tror bara att man är fake då. Ja, det är så Ja, alla det var för att jag frös som han. konspirationsteorier. Alla gör det i konspirationsteorier. Är det så? Ja, jag gör Det är bättre att... det. För jag drog ut den. Ja, Det kan du ha med i klippet. ja jag att du vet. säger. Men jag vet ja. Ja. Ska vi gå in... Vi tar köket då. Vi kollar köket. Och då ser ni ju PMB som är aktiverad ifall någonting passerar i köket. Där ja. Just det. När vi passerar den sen så kommer det att spela bara. Det är bara vi då. Ja. Om det är någon här inne kan du gå förbi... Kan du gå förbi här i köket?
Gärna så nära den som möjligt. Skulle det hända någonting här inne så hade jag nog blivit mest skraj, tror jag. Här, du vet, med den här sängen ser ut som en riktig... Nu är nallen där. Okej, om det är ett litet barn här inne, vill du gå och leka med nallen som är på sängen? Inget där. Om det är en man här inne kan du ge utslag på något av våra instrument eller ta på nallen. Det är ganska bra för nu har vi gått runt i alla fall bottenvåningen och vi vet ju lite grann där vid bordet. Ja, lite grann vid bordet där. Fick du Lukas där. Men då har vi som ett grundvärde. Då vet vi om att okej, nu händer ingenting grejer. Så att det är inte så stort där. Så vi kommer ju gå runt flera varv. Det är inte så nu har vi testat det. Utan nu gör vi så här tills... Om man nöter, verkligen. Det är som du säger, det var gilla den jämförelsen med fiske. Ja. Ja. Att ingenting och sen bara händer allt. Ja. Och det där kan vara under en utredning så kan det vara under 10 minuter där allt händer. Under en hel kväll. För att det är ju, ja. Ja, men vi kör på. Yes. Ja, vi... Ska vi kolla vinden kanske? Jag är inte jättesugen på det, men ska vi göra det? Och det är väl lika. Vill du gå upp där själv? Och nu, Nu händer det. men inte det att jag är bredvid då? Nej. Nej, du var för långt bort. Det där kan man också ta som en tolkning. Du ställer frågan, ska vi gå upp eller? Ja, Du var på vinden. Ja, precis när jag började prata om vinden. Ja, det, är lite, det kan vara kanske en indikation som du sa Niklas. Ja, okej, men då kanske vi ska gå upp på vinden. Men man får tolka dem lite grann bara. Okej, kan det vara det? Kan det vara det här? För att det kan vara den lilla grejen. Okej, vi ser att du går upp på vinden nu. Och du drar igång ordentligt. Och det är kanske dit vi ska ta oss. En liten indikation på det. Vi har ju instrument här nere som är igång. Går någonting igång här? Ska du sitta med ryggen mot där då? Men jag hörde det också där. Grönt här. Ja, den här är dit. Det har vi på kameran. Ja, vi vänder kameran med. Någonting passerade vid gungstolen till vänster om det. Fångat på kameran hoppas jag det måste ha gjort. Du skämtar. Wow, tack så mycket. Tack så jättemycket. Ja, tack. Det var precis när vi var på väg upp ju. Och fan, nu ryser jag. Du som precis gjorde det där när vi var på väg upp till vinden. Vill att vi ska gå upp på vinden. Gå till grönt. Om du inte vill att vi ska gå upp på vinden, ge utslag på rött. På högersidan. Någon typ av utslag har vi fått. Så det kanske ligger någonting i det de har sagt. Framförallt där, det var ju intressant att det hände. Ja, för vi var ju inte ens här. Men först pratade ju du om uppe på vinden när vi stod där. Då fick du lite utslag. Och nu när vi gick på väg upp till vinden, då fick den utslag. Ska vi göra så här då? Ska vi stå kvar här och så börjar ni gå upp på vinden så ser vi vad som händer. Går ni upp först? Ja, det är så där. Okej Niklas, det var bara du och jag som vågade gå upp då. Ja. Vad har du med dig för verktyg då? Jag är med den här Magnetic-mätaren. Ska vi in i det här rummet där framför kanske? Ja, jag ser ju ingenting. Men jag kan lista framåt. Ska vi lista framåt? Ja. Här uppe har vi inte varit innan. Så här ser det ut här uppe. Om det är någon här uppe så får du gärna visa det här. Det står rakt. Nej, ingenting. När vi sa igen nu att vi skulle gå upp på vinden så gav han utslag igen. Alltså, Där nere vid... Ja. Nej, den. Ja, den går den här gav utslag. Det ni sa att ni skulle gå upp. Ja. Det är tredje gången. Nu var det nära med fingret. Ja, du höll ju handen. Ja, det var jättenära. Antingen så tycker hon ju att gå upp ni om ni vill. Eller så tycker hon absolut inte att vi ska gå upp. Det har ju varit utslag varje gång. Eller hon vet vi inte. Men hon eller han är utslag varje gång vi säger att vi ska gå upp. Vi testar lite kommunikation. Niklas har med en ghostbox här. Får vi se om vi kan få igenom någon form av röst. Och då får man igenom hur de låter i så fall. Då. Om det är någon kvinna här uppe med oss nu. Kan vi få höra din röst? Är det någon man här också? Vill du att vi ska gå ner härifrån? Säg ditt namn en gång. För- och efternamn. Kan du röra någon av oss vi står här? Precis.
Precis var det en man som sa. Gå ut. Men nu börjar... Nu, om vi stannar kvar här, vad kommer hända med oss? Kan du röra vid någon av oss? Det som var så coolt då bara, för du fick ju någon form av röst där. Jag hörde inte vad han sa, men kanske kan få det tydligare då. Vad är det då? Det är en diktafon där du spelar in och ställer frågor och så är det tysta. Och så spelar vi upp det i realtid direkt då. Och se om vi får med någonting. Ja, absolut. Det är 0 inspelningar på den just nu. Och vi kör den första inspelningen på den här då. Så jag ställer och kollar om det är en kvinna som är. Startar den nu. Om det är en kvinna här nu, kan du säga ditt namn till mig? Om det är en man här, kan du säga ditt namn till mig? Kommer vi få se dig ikväll? Vill du att vi ska lämna den här platsen? Stoppa. Kommer inspelningarna nu. Kan du säga ditt namn till mig? Om det är en man här, kan du säga ditt namn till mig? Kommer vi få se dig ikväll? Vill du att vi ska lämna den här platsen? Ett litet, jag vet inte om det. Om man lyssnar igenom det kan det finnas ett ja på sista, men det är inte riktigt. Men det var ingen större som skrek till oss eller någonting som vi har stött på innan. Men nu är vi på vinden, eller på övervåningen, så vi får se. Ja, det ska vi säga då att vi... När vi sa att vi skulle gå upp hit, samla lite grejer. Vi har ju inte varit nere i källaren. Ska vi gå ner till källaren? Så vi går in själva? Gå in själva, eller vad sa du? Ja. Varför? Ja, men då kanske de visar någonting. Varför inte då? Jag ska inte hålla. Jag går in då. Kommer ni? Vadå, varför vill du inte gå in? Nej, men jag menar bara... Kom. Oj! Här var det grejer. Vad är det där för något? Titta de ballongerna. Ja, det är spindlar. Är det? Ja. Hur kommer det? Ja, exakt precis. Och slaggor där. Sådana innan de blir fjärilar från det, va? Åh jävlar, kolla bakom det där, vad mycket är ballonger. Åh jävlar. Ser du det? Ja, kolla. Här inne också. Fan, det är sådana spindel. Fan vad äckligt. Åh, där inne! Ja, åh herre jävla spindlar det här. Titta den som hänger. Ja, du, nu kliar det på hela foten. Är det någon som är här nere med oss nu? Om det är någon som är här, kan du säga ditt namn till oss? Är det någon som har dött i det här huset? Den kvinna man känner av på ovanvåningen, är du här nere någonting? Om vi ska lämna den här källaren, kan du skrika åt oss? Spela upp den här och se då. Ja. Få igenom något. Är det någon som är här nere med oss nu? Om det är någon som är här, kan du säga ditt namn till oss? Är det någon som har dött i det här huset? Den kvinna man känner av på ovanvåningen, är du här nere någonting? Om vi ska lämna det här källaren, kan du skrika åt oss? Inget. Nej, inget för det heller. Ja, men jag tror vi rör oss upp till dig. Här kanske ändå var lugnast. Ja, det var det. Ja, Nu är klockan över midnatt i alla fall. Men vi har gjort så här nu att alla har gått ut nu då och så blir det jag och Niklas som går in då. Ja, men de sa precis det att ibland kan det vara så att det blir lite för många där inne, att det blir för mycket energi. Så att Kalle och Niklas, ni går in, sätter det tysta och så bara ser vad som händer. För att ni gifflar då. Alltså, fan, nu får ni lugna där inne. Inga dumheter.
Nej, vi går in Niklas. Ja. Varför ska de offra mig och dig hela tiden? Jag vet inte. Om det är någon här inne i köket med mig och Niklas så får du gärna ge utslag här nu på mätaren. Kom nära mig. Jag är jättesnäll. Om det är en kvinna här inne nu så får du gärna komma nära mätaren här. Eller om du vill så kan du passera köksbordet här. Om du vill att vi tar bort instrumentet från gungstolen så gå nära gungstolen. Ska vi gå till gungstolen? Jag har suttit här lite nu. Ja. Gör det va? Den kommer låta nu när vi går förbi. Ja. Vi går in dit. Ja. Om det är en kvinna här inne så ställ dig på vänster sida av gungstolen. Om det är någon här inne så får du gärna gå och klappa nallen på huvudet som står på sängen. Jag och Niklas satt ju i köket i 5 minuter i alla fall. Och sen så började jag prata lite där inne. Testa. Och så lyssnade vi massa. Vi fick fram. Och sen så gick vi in hit. Pratade lite också. Men... Inget utslag eller någonting? Nej. Wow! PMB går igång. Hallå? Här. Du skämtar. Oj! Nu går den här utslaget. Du skämtar. Wow. Okej, vem har vi måste ju här? bara adressera dig. Det som är där nu, kan du få den att börja spela ännu mer sen? Är det den kvinnan här som man säger känns av här? Okej. Wow. Vad är det här också? Du driver. Och kolla. Du skämtar. Bordet. Vad är den här då? Kolla. Och statiskt fäll på bordet. Nej, men. Och remfunktion. Så är det kvinnan som är här nu. Kan du få den på gungstolen också och lysa grönt? Babymonitorn igång. Den kvinnan som är där. Kan du gå till gungstolen? Det är ett blått pulserande ljus. Kan du få den att lysa grönt om du är här? Eller om det är en man. Kan du göra ett högt ljud vart du är så kommer vi dit. Det är någon som hörde den. Vad är det? Är det någon som går där uppe? Ja, där uppe hörs det. Ja, jättemycket. Eller är han som går ut i snön eller? Var det Johan? Nej, här. Jaha. Ja. Ja, men jo, jag hörde Oj, det. för att jag Ja, hörde det där det. hörde Hörde jag det? tydligt. Ja, det var något som gick. Tyst lite. Det är man. Kan du flytta möblerna där uppe om du är där? Det är rakt ovanför. Det hörs tydligt alltså. Ja, jättetydligt. Rakt ovanför här va? Ja. Alltså det är jäkla mycket det. Det sjuka är att det var mycket på instrumenten nu. Och sen dör det helt av. Och så börjar vi höra ljud upp istället. Ja. Jag ryser alltså. Och jäklar, Vad fan var det där? Man hör fortfarande. Kan du sätta micken mot så att man...
Vänta lite. Vi testar igen. Kolla här. Wow, det där var coolt. Vad säger man, tack då? Eller vad? Ja, det är ju... Ja. Alltså, Tack så det här hemskt var mycket. alltså, just att du var med om precis. Började här. Jag vet inte vad vi pratade om där inne. Om att ni hade varit här inne och försökt kommunicera. Och att det var lugnt. Och så PMB:n indikerar på någonting. Sen hoppar vi till både statiskt fält och på att någonting rör antennen. Och sen bara... Och så står vi still och så hör vi någonting som typ släpar eller går eller... Ska jag vara helt ärlig då känner jag att de här grejerna, alla instrument, det är elektronik, jag vet inte om jag kan lita på det för att så här, när det var någon, där uppe var det någon som gick. Stod du precis så, du hörde också? Ja, jättetydligt. Ja, alltså. jättetydligt. Men vad i hela helvetet? Jättetydligt. Jo, jag hörde ju, men jag var i det rummet så hörde jag hörde tydligt. Det lät som att det var, jag vet inte om det var här eller där i... Det var som att det gick så här, alltså hitåt. Alltså i den här riktningen, så. Och så jag hörde exakt ovanför här, för jag pekar uppåt. Kan du göra det? Ja. Det där uppe. Jag skulle inte beskriva det som steg. Jag skulle beskriva det typ som att det var ett släpande ljud liksom. Eller hur? Jag trodde det, som någon flyttade, inte möbel, men jo, Typ, så här, exakt. drog någonting. Drog en stol eller någonting. Med ben. Och det roliga är att i liksom det hon har skickat till oss, just stegen på vinden, det är någonting alla har hört. Liksom de här. Det är så jävla sjukt att det händer samtidigt. För då blir man... Fan, vet du vad jag är glad över? Att vi ens fick liksom något. För jag tänkte så här, ja men nu börjar klockan bli midnatt. Jag tänkte så här, vi kommer fått lite bip. Men det där var ju det där var ju gammelgärdan liksom. Det måste jag tror att jag hoppas att du fångar det på den. Ja, jag hoppas också det. Fångas på mikrofonen. Jävlar vad den snurrar på. Ja, och det där jag fick gåshud alltså. Det var som att den fick panik. Och sen började det där. Jag vill bara testa om Det där var härligt. liksom... Testa. Alltså det som är så coolt om du tänker hur den här funkar, den går ju på rörelse. Någonting som ska passera framför. Men det är ju inte den som är på bordet, den går ju på statiskt. Och att något rör sig. Det är 3 olika funktioner som går igång samtidigt. Men hur kan den liksom... Förstår någon? Hur kan det få... Det är det som är så... Det är energier då liksom. Ja, men någonting förändrar ju... Lite densitet som stör strålen. Det är det det handlar om. Ja, exakt. Deras energier är tjockare än luft. Det kan, kolla på det. Jag vet inte om Niklas har gått in i strålen. Nej, det var det. För den går ju rakt in i fönsterkarmen typ. Jag tänker att den är konformad också. Jaha, okej. Den är konisk. Det kan ju vara vi också. Men kan det vara en spegel i skuggrörelse i Nej, det fönsterrutan? har ni ju inte. Tänk på att det är ett ultraljud som studsar fram och tillbaka. En signal. Ja, just det. Och signalen ligger och så. Du får lite av Bryter den densitet. signalen, då går den igång. Ja. Precis som en... Ska vi ta fram den här kameran för att se om det slår någon, eller? Ja, det är så. Den där Ska vi kolla det? det är bra. Det är så lika. Det är Oj, ja, det var bra. Så om vi har någon här framför oss. Kan du komma och stå precis framför oss så vi kan få se dig? Kan du få den där att spela en gång till? Du som är på vinden, kan du komma ner hit? måste ju kameran fånga där uppe. Ja, det måste det vara. Det är därifrån det kommer. Eller någon som går ute i snön. Jag tänker säga Kramstad. Ja, det låter nästan. Frågan är om man ska ta upp SLS-kameran bara upp för vinden och kolla om det, hur det ser ut där uppe, om man får en uppmappning. Är det någon som vill gå upp och titta? Med den? Nej, för Jag upp. ska du? Den är tung att hålla, men du ska filma också samtidigt. Men jag menar någon. Jag kan gå upp. Det känns som att... Ja, men Det är nu du ska gå på vinden igen. Ja. Jaha, var det den kanske? Det var mycket. Jag tror inte den. Nej, det ska inte vara. Nej. Blir skärmen mörk så tryck bara till den. Så fort du pratar om att du ska gå på vinden. Det är inte först, alltså det är flera gånger om vinden så börjar den ljud. Ja, det var så varje gång. Ska du gå upp på vinden nu? Jag ska gå upp på vinden.
Oh my god. Är det någon eller? Ja. Nej. Om du är här kan du ställa dig framför kameran här. Kan du ställa dig mitt framför oss så får vi se. Ska vi gå in... Ja men, för fan. Det här gillar inte jag. Det här var sjukt. Om du är här inne, kan du visa dig? Kan du ställa dig vid dörren? Eller kan du stänga dörren? Eller kan du ge oss något typ av tecken och visa dig? Kom. Du, ska du gå på ut nu? Du, jag ska fan gå ner först. Går du först ner? Lukas putta undan den stegen. Oj, jag börjar skaka alltså. Men alltså, såg du? Vad häftigt eller? Här, det var så... Men fick ni med det i bild? Ja, det Ja. Kommer man se det i bilden? Han stod, ja, vi filmade han stod där. Men det... Alltså, det var tydligt att det... Ja, för fan. Han stod ju som Birger, för fan. Men alltså, fatta nu då. Alltså, hur känner du nu versus vad du gjorde för 3 timmar sedan? Nu känner man att man är mer... Alltså fattar du, nu känns det som att man har fått ett typ bevis på ett annat sätt än vad man hade... Man är mer öppen för det nu. Alltså hade jag inte hört de stegen, det var ju väldigt märkligt. Ja, för att jag tycker, exakt som jag sa, elektriska element och så här. Ja, jag vet inte vad de gör liksom, men det där, jag hörde steg. Ja, exakt. Jo, men du vet, Men den här är ju fan uppe på mitten ju. Jo, men den var ju nere på 0 förut. Ja, men det är väl inställd annorlunda där nere va? Nej, det är samma som innan. Är de mitten? Ja. Men den var nere på 0 förut. Vart var den? Var den med dig uppe eller? Nej, jag höll den annan där. Ja. Kolla. Det är låst i mitten. Fisigt på det. Men det sjuka är ändå, om man tänker så här. Vi hör ändå någon form av rörelse där uppe. Och ni går upp med SLS-kameran och ni får en uppmappning på någonting. Ja. Det är rätt så sjukt. Han stod där mitt framför oss. Du ser ju bara en streckgubbe. Ja. Alltså, man kommer se det i materialet. Vi ska kolla på materialet. Ja. Vi har med det. Fan vad sjukt. Ja, bra. Herregud. Eller du fick med den han såg framför, eller? Jo, men jag filmade ju själv. Jag menar det. Men jag menar, jag är så exalterad. Ja, jag kommer inte ihåg, men det är säkert bara... Det där är sjukt alltså. Ja, måste ju se. Nu börjar jag spela igen. Vill du inte att vi ska vara här? Okej. Det är lite som ett... Vi ska lämna. Okej. Ska vi gå nu? Ja. Det var... Det där är on cue. Nu får vi kommunikation. Jag spelade 2 gånger nu, så att, när vi frågade om vi skulle gå härifrån i alla fall. Jag måste se det materialet alltså. Ja, vad sjukt. En till, hon kanske inte ens är kvar nu. Ska vi bara testa en sista? Jag skulle också vilja haft nallen. Om du är kvar här i rummet, skulle du kunna ta på nallen om du vill att vi ska åka härifrån nu? Nej, nu är den uppe. Nu är den uppe. Ja, jag hör det med. Nu är ju där uppe. Betyder att det är så sjukt. Så när ni gick upp så följde med ner, gick in hit. Vi går in hit. Så går vi upp igen. Men och vi får ju hon vill att vi ska lämna. Ska Så vi hon dra gömmer ifrån sig. sig den bara? Ja, tack. Alltså, normalt, så här, jag vet inte om ni vet med det här, men vi brukar ju, när vi får kommunikation när man får att man ska lämna, då brukar vi ofta respektera det. Okej, men då lämnar vi. Ja. Eller i alla fall ta en paus eller så bara som man... Men jag tycker för kameran har Vi har massor med material. Får man mer än det här nu så kan det kanske bli för tjatigt om man ens kan säga så. Men Vad fan var det? Hörde du något? Jag hörde också det. Hörde du inte någon som... Nej. Det var du Johan? Någon som harklade sig. Det lät ju... Det måste ha fått på kameran. Ja, jag hörde också det. Det var som en mansröst kanske. Men ska vi packa ihop vill att vi lämnar. Då tackar vi så jättemycket för att vi fick vara här. Tack så jättemycket. Och... Tack för att vi fick vara här och stanna gärna kvar här.
Ni får gärna stanna kvar här och så går vi härifrån. Ja. Ja, det gör vi. Tack så mycket för att ni har tittat. Fan, jag är helt... Shit alltså. Ni fick se. Det där var Vet du vad, det kommer ju 100% vara en del som inte tror på oss, men jag lovar er, handen på hjärtat, det ni har hört och sett och reaktioner, det är 100% äkta. Ja. Fan vad sjukt alltså. Men vi drar nu, de har ju sagt det. Ja, vi gör det. Stort tack till LaxTon också. Ni får kärlek i kommentarsfältet för att ni ställer upp och var med oss. Verkligen. Vi länkar er YouTube-kanal här, så vill ni se ännu mer spökvideo så finns det ju där. Ja, tack. Det här var sjukt häftigt att få med. Herregud. Det trodde jag inte. Jag är mållös, jag vet inte vad säga. Jag vill åka härifrån nu. Ja, det också. Där fick hon det bekräftat. Hon som fixade så vi fick vara här. Här spökar det.